Det är bara 200 dagar kvar till år 2000. Det är ingen slump att många tänker på tiden just nu. Tiden som går, rinner, försvinner, kanske jagar oss. Vårt nu ska snart vara allas då. Bodil Jönsson, du är fysiker. Du borde kunna förklara vad tid är. Du har också skrivit en bok om tid som ligger här. 10 tankar om tid. Men ja, vad är tid? Jo, jag kan definiera det, fast det är ingen som vill höra på vad tid är rent fysikaliskt, så det ska jag inte göra. Men det är inte den tiden som är den spännande för oss, utan den spännande tiden, det är den tiden som känns. Och den tiden som känns är något helt annat än den fysikaliska klocktiden. John Crispinson, du har verkligen haft skäl att fundera över det här undflyende, gåtfulla begreppet på sistone. Här ligger en bok om sekelskiften som du har skrivit, som handlar om tiden ur Stockholms perspektiv. Lever vi i den bästa av tider just nu, eller önskar du dig till ett annat sekel? Nej, det gör jag inte. Att besöka andra sekler skulle jag hemskt gärna göra, lära mig utav dem. Men för oss lite fega, ängsliga människor så lever vi i en väldigt bra tid, en trygg tid, en tid som är bättre i mångt och mycket. Men allt har inte blivit bättre. Det finns saker som faktiskt var bättre förr. Stefan André, när man läser dina krönikor, den senaste samlingen heter Anlag för vemod. När man läser dem så slås man av att nästan allting du skriver handlar på något sätt om tid. Hur påverkas du av det här som vi kallar millennieskiftet? Inte särskilt, tror jag. Jag tycker nog snarare att varje morgon är början på ett sorts årtusende. Det är ett under att vara med och ett under att vakna till en ny dag. Nej, det är nyårsafton jämt. Mm. Tror du, här i Sverige är det ju en ständigt pågående diskussion om datorerna som ska rasa, om alla domedagsprofetier. Tror du att vi är ängsligare än vad de är hemma hos dig i England? Det verkar så. Jag vet ingenting, för jag har aldrig tagit till en dator, utom det här underbara med att man kan ha, jag har ett sånt där kort som man sticker in i en husvägg, så kommer det ut pengar. Och det är väl någon sorts dator. Men du tror att vi är ängsligare? Vi svenskar tycker ju om att leka, att snudda vid vår egen ångest sådär. Mm. Bodil, den här boken, 10 tankar om tid, varför blev den till? Och det är en lång historia. Alltså, det började för länge sedan för mig som privatperson med att jag var 30 år och hade 3 barn och hade disputerat och började känna att det gick bara fortare och fortare. Och så frågade jag någon äldre kvinna som nog hade fyllt 50, alltså en riktigt uråldrig kvinna, om det här konstiga med att jag tyckte det kändes som att tiden gick fortare och fortare. Och då sa hon, det ska du säga som är så ung, det kommer bara bli värre. Och då fanns det något i mig som skapade någon sorts förstagångsångest och som innebar att jag bestämde mig för att det här får jag göra någonting åt. Så började det. Men sen nästa steg, det var i miljösammanhang, så har jag ofta sett att det som skapar väldigt många av våra miljöproblem i västvärlden, det är bara att vi ska så kallat spara tid. Och sen den tredje fasen, den kom i, jag leder en verksamhet på universitetet i Lund. Och där märkte jag hur det påverkade mina medarbetare när jag började säga, ja, men du måste ju ha lite ställtid och du får inte hålla på att stycka tiden på det sättet. Då springer du omkring som en skållad råtta, då får du gå hem istället. Du kan inte göra så, man kan inte arbeta om man inte har tid att göra något. Men hur ska vi läsa den? Ska vi läsa den som ytterligare en sån här bok som ska försöka få oss att leva lite effektivare? Nej, inte effektivare. Jag tror alltid att det är bättre om man tänker och om man tänker själv. Och jag tror att alla människor kan och vill egentligen tänka själv. Så jag har försökt att dra upp några linjer och så har jag späckat det med lite exempel. Och sen är min förhoppning, ungefär som när man går på konstutställning, att man ska komma på idéer själv. Alla vet ju hur lång en timme är och hur lång en sekund är, men hur många
Hur många straxar går det på en kvart? Ja, och hur många straxar går det på en stund? Ja, och hur många snartar går det på en kvart? Ja. Och vad säger vi till barnen och till varandra? Jo, jag ska göra det strax. Vi har ju en sorts flytande tid som vi lätt omger oss med. Och ibland glömmer vi tiden. Jag upplever ju att vi är ju aldrig så glada som när vi glömmer tiden. När vi alltså som barnen är mitt inne i leken och när man inte vet någonting och så är klockan 2 på natten och så bara lever livet. Och det är rätt sällan då som att man känner det som att tiden har gått ifrån en. Men den första delen är alltså att göra en mycket stark åtskillnad på en timme på klockan har ingenting att göra med att det här programmet är strax under en timme. Utan det handlar ju om hur man upplever det. Men varför går tiden fortare när man blir äldre? För det säger ju alla. Men det gör den inte. Jo, men alla uppfattar det som så. Nej, jag, är det för jag, att det är tiden när en bristvara? Nej, men då är du en minoritet. Ja. Varför? Jag är inte ens säker på att jag är en minoritet längre om vi går in bland gruppen människor som arbetar med datorer. Vi nyper oss ofta i handen och säger, nej men det kan inte vara bara 2 år sedan. Mm. Alltså vi har på känn att det går så fort och så snabba omvälvningar så att istället för att känna att tiden går ifrån oss så känns det som att tiden har blivit längre. Det finns ju såna här företeelser som handlar om att så länge man är barn så tror vi att man längtar. När jag var liten hade vi ju till och med rätt att ha tråkigt, vilket var väldigt fint. Vi har ju tagit bort tråkigheten. Det kan vara ett viktigt skäl. Sen är det så att när man blir äldre så heter det att man ska bli blasé. Och det är klart att om man blir blasé så går kanske tiden ifrån en. Men du Bodil, nu är vi inne på det här med tekniska uppfinningar. Mm. För det är klart att det förändrar vår tidsuppfattning. Bilen, telefonen, televisionen, datorerna. Vad är det som har påverkat oss mest utav det här, tror du? Jag tror att det är ursprungligen bilen. Sen allting är någon sorts förlängning på bilen. För det handlar ju om att med hjälp av bilen så har vi ju utplånat avstånd. Vi har ersatt det med tid. Vi vet att vi kan komma till London så snabbt. Och vi talar inte om hur långt det är till London. Och det kan vara lika besvärligt att komma till Stockholm som att komma till någon annanstans i världen om man bor i Sydsverige. Så bilen tror jag är början och den riktigt stora början. Och vad betyder datorerna mer än att när vi tittar bakåt så tycker vi att tiden har gått fort, men alltså, när vi sitter där och jobbar med dem? Ja, alltså datorerna betyder ju, alltså tid är ju inte bara tidens gång, utan tiden handlar om samtidighet. Tiden handlar om rytm. Det viktigaste med datorerna tror jag egentligen är att det är så många som samtidigt kan vara på, som det känns, så många ställen. Alltså samtidigheten har ju blivit någonting alldeles, alldeles nytt. Stefan, du blev stressad när du läste den här boken, sa du till mig. Ja, nej. Jag förstår ju inte riktigt när Bodil skriver vår tids drivkraft, komma tekniken. Eftersom jag ju inte tror att vår tid är olik någon annan tid i grunden. Människan är sig ganska lik och drivkraften är längtan efter lycka, hälsa och det svåraste av allt, trygghet, tröst. Jag stressade i den meningen att jag kände att jag inte riktigt begrep. Nej, men det tror jag egentligen att det är rätt så rimligt. Och även om jag någonstans kan skriva vår tids drivkraft, komma tekniken, så är det ju så att även jag vet att människans behov är väldigt lika genom tiderna och mellan människor, också mellan oss som sitter här. Så jag tror därvidlag är skillnaden inte så hemskt stor. Nej. Men att vi påverkas, att det plockar fram andra sidor, att jag då... Jag ser det som fantastiskt att jag får lov att leva just nu när allt detta händer som gör att jag kan komma så nära en annan människa tankemässigt som nästan är omöjligt att göra när man sitter så här och tittar varandra i ögonen. För att om vi sitter var för sig, jag kan se dig på en bild, jag tycker om att skriva så att jag ser människan på datorn så att jag har ögonkontakt. Men jag kan ta min tid på mig till att göra precis det jag vill skriva till dig. Och så trycker jag på knappen. Och när du får det då så kan du inte se om detta har tagit mig
5 timmar eller 30 sekunder. Du ser bara att det kommer ett meddelande från Bodil. Och om man sitter och skriver så här i realtid och sitter och skriver till varandra så finns där en nerv och ibland en uppriktighet som är mycket naknare än vad åtminstone jag vågar göra öga mot öga med en annan människa. Så jag känner alltså inte det här med att avståndet mellan människor växer. Jag känner mycket av närhet också. Så kärt är att höra om kunskapstillväxten. Man blir så glad tycker jag. Det är betryggande att få veta att kunskapen här i världen bara tillväxer och tillväxer. Och med vilken fart. Större och större blir den för varenda dag som går. Den globala kunskapstillväxten uppskattas till 100% var 18:e månad. Var det ett snille som uttalar sig i bladet. Ja, men det är ju fantastiskt. Vad vi har det bra som får leva i det nya kunskapssamhället som har något att göra med internet har jag förstått. Och att vi kan skicka e-mail både hit och dit. Ja, själv är jag ju inte uppkopplad och betvivlar starkt att jag någonsin ens kommer att skriva på en dator. Jag har svårt för ljudet. Som en råtta ilande över ett källargolv. Så kommer det att gå mig illa också. Vi som inte hänger med i IT kommer att slås ut, meddelas det ständigt och jämt i tidningarna med kuriös skadeglädje. Jaha, och hur ska utslagningen gå till? Med hammare i huvudet? Dock finns det faktiskt ett ord förknippat med nätet som jag är väldigt förtjust i. Hemsida. Det låter hemtrevligt. Det är som sagt roligt att dagligen bli informerad om kunskapstillväxten i det här underbara kunskapssamhället vi fått. Och mycket synd att det är båg alltihopa. Det räcker med en flyktig blick över närmsta nejden för att man ska inse att det är ingalunda visdomen som tillväxer. Vill man verkligen lära sig något ska man i sin tidning ingående studera familjesidan. Det skulle inte falla mig in och hoppa över en intervju med en jubilar. Någon som firar 80-årsdag, helst 90. De har hunnit samla erfarenhet. De är underkunniga om tillvarons förborgade mekanismer. Där kan man få sig ett kunskapslyft. Senast läste jag om en dam i Östergötland, hon heter Anna. Och det var så jag blev påmind om en metall, en vansklig, som jag personligen varit bekant med, fast det var sannoliken inte igår. Anna fyller 85 och minns sin fattiga barndom inte med sorg, utan tvärtom. Hon berättar att trots att det var trångt och ont om pengar i barndomshemmet så var det alltid prydligt och rent. Och här har vi det. Det som fick mig att ordentligt haja till. Hon säger, mor lät inte så mycket som en kaffekopp stå framme på diskbänken som ständigt sken av zinkglans. Zink. Zinkglans. Äntligen får jag veta. Men så bedrövligt brukar det vara ställt att när man får kunskap till sist så är det för sent. Zinkglans är precis vad jag skulle behövt på Torsgatan i ungdomen till diskbänken där. Jag hade hela tiden en obehaglig känsla att den var ment och var blank. Det var som ett samvetsgnag. Vi skapar en zon. Vi gör den till lystens hemvist. Över den, om så bara över den, har vi kontroll. Den är på samtliga sidor omgiven av grannländer som kastar hotfulla skuggor. Och dessa angränsande fientliga territorier bär alla samma namn. De heter kaos. Vi fruktar dem. Något att mönstergilt vårda behöver vi mitt i oredan. Något att polera till bländande fulländning. Sen må det bära eller brista på andra håll och kanter och kökenmöddingen tillväxa med magisk
strålglans ska du lysa. Nej, trollglans. Ett altare nästan. Det kan vara en zinkdiskbänk. Vad är det för dig? Vad är det som du lidelsefullt omhuldar? Jag tänker på Annas mamma. Jag tycker det är något storslaget över hennes ensamma, trotsiga kamp mot smuts och förfall, mot tidens outtröttligt stygga tand, mot ärkefienden sjaskighet, mot beläggning på zink. Hon fick den att blänka. Hennes belöning skimmer. Det här var ur höstens bok av Stefan Landé som kommer tidigt i höst. Men du skriver alltså inte på dator. Det här är hopklippta manus. Ja. Vill du inte att det ska vara lätt? Nej, det ska vara svårt att skriva och lätt att läsa. Jag är alldeles oemottaglig för synpunkterna att som kamrater till mig säger att man minskar sin arbetstid med 30% om man skriver på dator. Det är ju mitt arbete, det enda jag har. Det är klart att det ska vara svårt. Bodil, är dina tankar, dina tips om tid, är inte de tillämpbara på Stefan Landé? Alltså, jag tror att om vi hade gett oss tid, du och jag, så skulle vi reta ut vad vi menar olika saker med orden. Jag brukar skilja på kunskap och information. Jag tror inte ett dugg på att kunskapen globalt skulle tillväxa med 100% som du sa var 18:e månad. Information växer ju exponentiellt. Kunskapen ändras inte särskilt mycket. Jag har två ledord för detta. Det ena är TTT, det betyder tankar tar tid. Det är kunskapens tempel. Det andra är IT, information tar inte tid. Det är informationens snabbköp. Och mellan det här med informationens snabbköp och kunskapens tempel så är det en avgrund. Och det är klart att det ska vara svårt att skriva en bok. Det är klart att man ska jobba med det. Sen är det en smaksak vad man vänjer sig till. Jag vill ju arbeta med min dator. Jag kan skriva utan, men jag vill inte. Men det ligger väl... Jag vill inte överge Olympia. Hon har stått mig bi, min uråldriga skrivmaskin. Hon har stått mig bi i 30 år. Hur skulle jag kunna säga att nu behövs inte du längre? För att jag har fått en ny dator som står där borta. Hon skulle bli så ledsen. Det kan säkert borde bättre, men inte slås du väl ut av att du inte vill ta det till det informationsteknologin? För alla framtidsförståsigpåare säger ju också att de vinnarna i framtiden är de som har social kompetens. Och de som är intresserade av IT-teknologi saknar ganska ofta social kompetens. Social kompetens, det är att vara sällskaplig av sig. Ja. Jag vet inte. Jag skiljer på kunskap och insikt. Och var det så att den skenande kunskapstillväxten var ett faktum så skulle vi idag inte återigen ha bombplan över Belgrad. Det är en sorts förtvivlan detta man känner. Och det är därför det är så viktigt att det kommer ut böcker som den Jan har skrivit. För det är verkligen som att de inte... Det är verkligen som att det är glömt. Mm. Det är så nyss som tyskarna bombade Belgrad. Här ligger en annan bok om tid som heter Tiden är bara ett ord om klockornas makt och hur man bryter den. Den kom för några år sedan, skriven av Lennart Lundmark. Finns fortfarande i handen, gick på rean nu i våras. Han talar också om att återerövra tiden, men han kallar det den mångdimensionella tiden. Alltså inte den mekaniska, inte klocktiden, utan... Vi måste försöka hitta tillbaka till ett annat tidsbegrepp. Och då, säger han, ett sätt att hitta det är att gå till skönlitteraturen och till konsten. Tror du på det? Ja, i varje fall så kan man ju hitta där ett trots som kan vara till stöd för den läsare som är trotsig. Vad är det bara... Konsten är till för tröst, igenkännande. Vad tror du, Bodil? Jo, det tror jag, men jag satt och tänkte på det du sa om det sociala. Alltså, i den teknikens värld så säger en del av oss, jag till exempel,
Att det är tre faktorer nu, tre immateriella faktorer som är det viktigaste. Och det är kunskap, det är inte information, kunskap, bandbredd och tid. Och bandbredd är då en teknisk term som du inte vet riktigt vad det är. Men alltså det är mycket stor bandbredd om man har ett rikt nätverk med människor som man talar med. Alltså den sociala kompetensen, man kan hoppa över de optiska fibrerna och åstadkomma en stor bandbredd genom sitt sätt att leva. Det vill säga föra över mycket mellan människor. Så men tycker du man vill prata med så många? Nej, det vill, alltså jag vill ju inte. För det. Vi har ju så nog, vi är bara fyra, jag tycker det räcker utmärkt. Och jag vill att samtalet ska ha en sån, när man samtalar så vill jag att samtalet ska ha den sortens intensitet att man efteråt måste kasta sig på dyschatellen. Och det är därför jag bara svarar i telefon när jag är pratsjuk. Därför att annars kan det inte bli den sortens samtal. Ja, vad begriper jag? Ingenting. Men när du skrev den här boken, tänkte du dig hur läsaren skulle se ut då? Skulle det vara en välutbildad, uppkopplad människa med en väldigt bred bekantskap som ville chatta med många, prata med många? Eller skulle det vara en Stefan Andé eller hans jämlike? Så jag har lärt mig en gång för väldigt länge sedan någonting som man kan tolka som man vill, nämligen det är så olika individuellt. Ja. Och när jag träffar en människa som jag inte riktigt förstår så kan jag stå och titta så kan jag tänka, ja, man kan nog tänka sig också, det är så olika individuellt. Och den här föreställningen att man ska ha en bild av sin läsare framför mig, så förmäten är inte jag. Jag kan hitta på ibland, skriva till människor som jag liksom känner och då ser jag dem framför mig. Och när jag avskyr den tomma datorskärmen så hittar jag på någon som är på andra sidan. Men en hel sån här bok, den är skriven till många olika människor. Det är precis detsamma som att hålla en föreläsning. Är det 200 människor närvarande så håller man ju inte en föreläsning, man håller ju 200. Det finns ju ingen som hör vad jag säger, det finns ingen som läser det jag har skrivit. De läser ju det de tror att jag har skrivit. Mm. Men vet du, Bodil, vad som... Jag förstår inte varför man chattar, jag är nu tvungen att säga ordet, på internet med hela världen. Jag skulle ju önska att man istället kunde ta sig tid att säga hej till grannen och möjligen efterhöra hur hon mår. I samma takt som vi har fått denna hänryckta förundran över att vi kan prata med hela världen utan att behöva träffas, så tycks vi också undvika riktiga möten. Jag är inte välkommen till banken för det ska man ska sköta sina affärer genom någon elektronisk filter. Det är, hela tillvaron har fått en konstig kondom över sig. Det är inte meningen vi riktigt ska råkas. Men det är ju inte självklart att, åtminstone inte för min del, att jag vill tala med någon människa på banken. Däremot har jag en stark känsla för en av mina arbetskamrater som ville hålla kontakt, förstås, med sin gamla mamma. Men det var så att när de skulle tala med varandra så gick alltid samtalet, hon bodde långt bort och det gick för fort över för henne. Och han var ofta för trött. Och han sa många gånger att jag skulle önska mig, och hade hon levt lite längre så hade det blivit så, jag skulle önskat mig att hon hade e-mail. För det hade passat oss väldigt mycket, för jag har ju så mycket som jag vill prata med min mamma om. Och hon kunde sitta där halva dagen och skriva. Det är faktiskt ett väldigt bra argument. Nu ska vi tillbaka i tiden. Ett sekel, två, tre, fyra, fem. Vi ska till John Crispinsons bok Sekelskiften, som har en undertitel som lyder så här: en krönika om sex, makt och pengar. Varför denna upphetsande undertitel? Är det verkligen så? Ja, det är det. Det är tre starka drivkrafter i livet, kort och gott. Ända sedan vårt förra millennieskifte. Definitivt. Den här idén, hela idén med den här boken, det är gedigen forskning kombinerad med den här journalistiska svepande gesten, en rolig respektlöshet tycker jag. Är du rädd för historikernas dom? Ja. Den har inte fallit än. Den har inte fallit än. Nej. Nej, det är klart jag känner mig lite grann som en klåpare på det sättet. Men det är inte något historiskt försök. Jag är journalist och det är ett tidsreportage i högre utsträckning. Det är mera ett reportage i olika tider än det är ett författarskap. Men du har inga källhänvisningar. Var har du fått allt ifrån?
Det är väldigt bra, olika från vilket sekel man väljer. Men de allra tidigaste till exempel? De allra tidigaste måste man välja det som andra. Då vill jag helt på vad andra riktiga historiker har skrivit. Sedan så finns det tänkeböcker, alltså domar, berättelser om hur livet fördes som beslut och så. Och sen så kommer tidningarna. Du börjar med förra millennieskiftet och skriver så här. Man kan nog anta att det var tämligen trist. Men tror du verkligen att människors liv var tråkigare förr? Ja, det tror jag. I alla fall på landsorten så var det en väldigt tråkigt enahanda. Det ena året var sig tämligen likt. Det som kunde hända var att det kom ett främmande besök eller att det blev dåligt väder. Roligare än så blev det inte. Maten var likartad. Ja, det var ganska tråkigt. Det skriver de själva. De gör det? Ja, när man flyttar in till stan så säger man flyttar in till stan. Man urbaniserar sig där för att det är trist på landet. Tråkigt helt enkelt. Långt tråkigt. Det är alltså i Stockholm det händer då, va? Stockholm, du beskriver Stockholm som väldigt trendkänsligt överhuvudtaget som stad. Jo, det är ju med tanke på alla internationella kontakter som fanns. Samma sak skulle kunna säga som Kalmar och Visby som under medeltiden var inkörsportar från kontinenten via tyskarna. Men hjälper det oss när vi läser om de här sekelskiftena? Hjälper det oss att möta 2000-talet? Ja, det tror jag. Därför att man blir lite mindre orolig. Det är tröst, tycker jag. Därför att man inser att det mesta och värsta kanske redan har hänt. Och det här som Stefan var inne på, oron att bli utslagen. Exakt den diskussionen fördes för 100 år sedan. Mm. När dåtidens informationsteknologi, telefonen, kom. Man ja, trodde att branscher skulle slå ut. Då kan man ju gå i pension och få tid. Ja. Men ingenting är nytt. Den diskussionen har förts förut. Den är väldigt snarlik. Vår diskussion om framtiden det är nästan kalkerpapper på 1890-talets framtidsdiskussion. Mm. Du har ett väldigt roligt slutord, tycker jag. När du leker med den här tanken att människor från olika sekel kommer till Stockholm idag. Gäster från det förflutna. Vad skulle hända om mer en medeltidsmänniska kom till Stockholm idag? Hon skulle tycka att vi var vackra till att börja med, eftersom vi är så fysiskt välbehållna jämfört med dem. Han skulle tycka att vi var imbecilla, tror jag, eftersom vi är så oerhört kontrollerade. De var uppenbarligen mer omedelbara sina reaktioner. Tycker jag illa om dig, ja, då smäller det direkt. Mm. Det är två av reaktionerna. Samtidigt skulle de skulle trivas i vissa sammanhang. Alltså det här. Men trafiken och allting, hur skulle de uppfatta det? Ja, det skulle de tycka om. De ville ju skapa mycket buller själva. Först skulle de bli skrämda, sen skulle de tycka det var härligt. Tror jag. Och alla avgaser. Det luktade ännu värre då. Det är en annan lukt, men det luktade betydligt värre då. Mer luktade mer. Människor luktade mer. Djuren luktade mer. Du skriver lite förvånande att de skulle nog älska att åka tunnelbana på lördagskvällarna sent. Ja, det där när man åker tunnelbana i Stockholm, och det förekommer likadant i alla svenska städer, det här brölandet. Det skulle medeltidsmänniskan så att säga kunna kommunicera med. Och jag tänker på de här Stureplansmördarna, de som sköt in på diskoteket där, de talar ju, ungdomar i förorterna talar ofta om sin stolthet, att de ska att det är så viktigt. Respekt. Mm. Ja. Så resonerade medeltidsmänniskan också. Så att det finns vissa saker i de här förortsgängen som de skulle komma bäst överens med dem, tror jag. Skulle de tycka att vi har bråttom? Ja, det skulle man nog göra, eftersom medeltiden var ju ändå relativt statisk. Jag menar, man förväntades inte att det skulle hända någonting nästa år i alla fall. Utvecklingen gick nu möter vi framtiden snabbare. Så de skulle tycka att vi har bråttom. Men däremot för 100 år sedan, så då diskuterade man också att allting gick för fort. Det som Bodil talar om, att bilen har så att säga påverkat så mycket och gick fortare. Så resonerade man om cykeln. Det var farligt att cykla därför att det skapade stresskänslor hos människor. Och nu njuter du av den långsamma cyklingen. Sen finns det ju mycket annat som jag tror, jag kände det när jag läste din bok. Jag liksom upplevde att tänk detta, hur mycket det påverkade att alla människor alltid i stort sett hade ont.
Ja, mm. Alltså det mest primitiva som man kan tänka sig, här sitter vi, så vitt jag vet, 4 stycken, vi har inte ens huvudvärk just nu. Va? Och hade vi haft huvudvärk skulle vi stoppa till just huvudvärk. Mm. De hade ju riktiga skäl att ha ont nästan alltid. Mm. Och men de hade bråttom på ett sätt, ett helt annat sätt, nämligen att livet ju de facto var precis kortare. Makthavare kunde ju vara i 20-årsåldern, det var ju ganska normalt. Mm. Och på det sättet så skapar det en intensitet i livet, därför att man skulle hinna med att göra det här innan man dog, kort och gott. Innan man var 40 och dog. Exakt. Mm. En bok som man med fördel kan läsa, som man kan ha bredvid sig när man läser John Crispinsons bok, är den här, Stockholm, 5 sekler genom konstnärens öga av Nils-Olof Olsson, som är som visar hur konstnärer upplever staden genom tidens föränderliga stilar. Om vi då fortsätter att vara där i förra sekelskiftet, då skapades ju en hel era, en litterär era, fantasy-äckle, sekelskifteslitteraturen. I Sverige framförallt företrädd av Hjalmar Söderberg, till viss mån av Heidenstam. Finns det någon överensstämmelse, tycker du Stefan, mellan dagens litteratur och den som fanns i slutet av 1800-talet här i Sverige? Ja, det tror jag nog. Då får jag gå tillbaka till vårt andra älskningsord förutom tröst, nämligen trots att jag ju misstänker att den där dröjande flanörattityden är ganska desillusionerad, väldigt skeptisk, kan ha varit en reaktion mot dansen kring guldkalven, den dyrkan, det vi idag kallar för marknaden. Mm. Precis, det görs ju så mycket väsen av krämare nu för tiden, och likadant var det ju för 100 år sedan. Det åtminstone för mig så verkar det väldigt förståeligt att någon då som Hjalmar Söderberg, vår största stilist, väljer att dröja. Mm. Men jag kan inte påstå att dagens litteratur dröjer. Nej. Det är inte någon som återtar tiden långsamhet. Men John skulle antagligen säga att alla tider är varandra väldigt lika. Men det tycks mig som att det här 1990-talet påminner ganska starkt om 1890-talet på grund av det här med pengarna, entreprenörskap. Mm. Mm. Vår litteratur idag är ju inte alls lika besatt utav stil och form som till exempel Hjalmar Söderberg var. Och dessutom så är vi ju inne på jaget, viljan, åstadkommandet, medan sekelskifteslitteraturen för 100 år sedan var ju byggd på Schopenhauer, att det är vår strävan som gör allting så eländigt. Om vi bara lät bli att jaga lyckan skulle vi bli glada. Mm. Nu ska vi till Finland, till en författare som heter Lena Lander. Hennes senaste bok heter Den glada hemkomstens boplatser. Den handlar om nutid, om dåtid, om forntid. Det är dagens människor som letar i det förflutna och som kommer i kontakt med de stora myterna om livet och tiden. Per Nord har träffat Lena Lander i Finland och han frågade henne om hur hon påverkades av det stundande millennieskiftet. Yes, true. This sense of thinking about changing the whole millennium, it's of course it's a huge thing to happen, but I just want to remember things that happened when the time was very different from this time, because this is already the next century, next millennium. I think this time of computers and it was something else when I was young, when I was born in 50s. It was after the war, the situation was, it was like year zero after the war, everything was ruined and Finland was very poor, and now we are equal with Sweden, for instance, which is very important for us, and we are equal with the rest of Western modern world. But in my childhood, it was something else, and this is time I want to remember, because I do see that same things happen now. For instance, in former Yugoslavia, they are going back to year zero. What is going on there, if it continues, so the situation is, it's always when nation have a war,
it's not so important what is the year, but is it 1999, but what has happened to the nation. Do you think it's a great difference to be a writer in Finland then, compared if you were a writer in Sweden? If I think about this last 40 years, I think it is, because we have this trauma because of the war. We have much more poor people, much more problem. Of course, you had your problems too, and everybody had. But of course, you can't compare. We also had very, very bloody civil war, which was only not so very many years ago, which still influence to every family. In every family history, they tell stories about them who were killed, and it was horrible war. When civil war is always something that unspeakable. It's even worse. It's the worst kind of war actually, because brothers kill their brothers and things like that, and it causes very much problems in families. And I think this. Traumas in Finnish families, they are very much because of these things that happened during those big wars. My family history has lot of skeletons in their cupboards, so I think a lot of our problems as a nation, and also as my personal family history, are because there are things that we don't, as Finns, we don't want to remember anymore. They are shameful. Very often they are too shameful. Are we reading about your family problems in your books, for instance? Some of them, yes. I try to be clever, not to write too straight. I don't want to move, okay, this is my grandfather, this is my grandmother, and this is so and so. But I use these things I have heard when, for instance, my father has 12 uncles and sisters and brothers who are my uncles and aunts. When I was small, they gather in their family house in Finland to help their father with the farming. They live in Sweden, by the way, most of them. When they had done the harvest job, they started to drink, of course. We are Finns, and they drank a lot. And then they started to tell those old stories. But children were supposed to sleep, and we were not supposed to hear those stories, because they were something that children shouldn't hear about. But I heard something, and later I have tried to study what were those stories. And of course, I will never find out everything. I have to use my imagination to fulfill the black points or white points, whatever you call them. So in your latest books, now Olavi Harjula is the main man person, and I think you know him very good. I think it's a very good character for a grown-up man like myself. So where did you have you got this knowledge? Who is Olavi Harjula? Well, first I have this, when I was a child, I spent my childhood in a criminal home for boys. My father was a warden over there, and I have this 70 big brothers who all have a criminal record. Of course, I learned something about male persons when I was a young, quite much actually. And then I have my father, my brother, then I have three sons and my husband. I have been married to 20 years to him, and maybe I have studied men. I can say so. I have studied men, and I like men very much. I like to write about them too. No one is good and no one is bad in your books. Totally good. Who I think totally, I would say, villains. And I have thought that in this person you can't find anything good. He doesn't have any heart or any hope as a person. But then you realize that this is not the case. Always they can surprise you. Always something happens. And when I start to write stories, I very often decide that this is the villain of the story, and I won't. I'm not going to like him, and I'm not going to give any good qualities to him or her.
And but when you write the story, actually you start to like more about those villains than the good persons, because it's a strange thing. But when bad person does something good, you really start to like him or her. But when a good person, perfect person, some kind of Mother Teresa does one shameful thing, you kind of start to despise her or him, and it's much easier to love villains than like perfect persons who do a tiny mistake. It's a strange thing, but this is the truth. Många äldre människor är satta på undantag idag, och det gäller också i den svenska skönlitteraturen. Det är mycket få böcker som handlar om de människor som har ett helt långt liv av erfarenhet. Därför är det viktigt att visa att till exempel den här boken finns, Ett slags sällskap av Nan Östman. Den handlar om Anna, 72 år, som lever i ett tyst, fruset äktenskap ute på landet. Och en dag så gör hon det oerhörda, hon sätter in en kontaktannons. 72-årig yrkeskvinna, något kantstött men frisk, flitig, boksynt, gift, skulle gärna vilja utbyta tankar med ensamstående bildad herre i mogen ålder. Och så fastnar hon för brevet ifrån Bo som är enkling. Och det är deras brev och deras trevande försök att mötas som den här boken handlar om. Och så handlar det om de dödas makt över de levande. Om tiden som stannar och flyr. Och som rinner och som kanske också kan komma tillbaka faktiskt. Oj, tänker Anna upphetsat. Nu väntar jag på någon igen. Det var länge sedan. Mm. Bodil, du skriver i din bok att du en gång föreställde dig åldrandet som en tratt, en avsmalnande tratt. Men det kan faktiskt vara tvärtom, skriver du sen. Alltså det är det man får lära sig när man är ung, att det blir bara sämre och sämre. Och inte minst för unga människor skulle det vara kul att få tala om att somliga av oss har tur att inte bli blasé. Och eftersom jag har varit med om så fruktansvärt mycket, så varenda ny sak som jag är med om, så kan jag ju komma att tänka på hur mycket som helst som är, och det här är ju precis som det och det och det, va? Och så tycker jag inte att jag har varit med om allt, utan det blir bara rikare på det sättet. Nu är Röda rummet slut för den här gången och för den här säsongen. Röda rummet är tillbaka i höst, då med en ny programledare, John Crispinson. Välkommen. Kvällens sista ord går till Bodil Jönsson. Mer är inte framförallt mer. Mer är annorlunda och mer ska vara annorlunda. Ett sommarlov, det ska inte vara summan av en 8-10 veckor, av en 8-10 ändligheter. Ett sommarlov ska vara oändligt. Och din almanacka ska inte vara så fullklottrad att du inte kan se veckan, månaden, året för bara timmarna. Tänk om vi skulle göra storskiften i tid, precis som man en gång i tiden gjorde storskiften i mark. En så annorlunda kartbild din almanacka skulle visa då. Och samtidigt kunde kanske radio och tv sluta upp med sina evinnerliga trailers och sitt meningslösa styckande. Möjligen kunde de få återinföra paussignalen som en avvändning. Det kan hända att så enkla förändringar skulle leda till att du lite oftare skulle få lov att känna: här är jag, nu. Thank you.